och välkomna till ett nytt klipp på familjevecka för vecka. Idag tänkte jag att vi ska göra lite sådär parent hacks eller life hacks, fast som man kanske kan applicera lite på familjelivet. Och jag tänker att vi faktiskt drar igång med en gång. Nummer ett är att koka ägg med bakpulver. Så nu har jag precis kokat ett ägg och jag har hällt i bakpulver och så har jag fått koka. Det som bakpulvret ska göra är att det blir mycket enklare att skala ägget. Vissa av er kanske kan relatera till att när man skalar ägget så åker halva ägget med. Vilket typ händer jämnt för oss. Så nu ska vi se om det helt enkelt går ett lättare att skala. Och sen ska Mila få äta det till mellanmål. Ägg. Ja, lite försvann här. Jag tror inte ni kan se. Men i stort sett så är den hel. Varsågod. Är den gott? Hörru du, ska man inte äta med händerna? Ägg är ju gott. Det där hacket får väl en tumme upp. Jag vet inte om det berodde på min kokning eller på bakpulvret eller vad det berodde på. Har ni testat det här hacket så kan ni väl kommentera. Vad tyckte ni? Man måste väl typ koka 20 ägg för att se om det verkligen fungerar, tänker jag. Nummer två lifehack är om man har en smutsig mikro. Nu var faktiskt våren inte så här jättesmutsig, alltså den är smutsig. Men det finns dagar där den är betydligt smutsigare. Då ska man i alla fall ta en citron, skära den, ta ut citronsaften i en skål, mikra den i, vad kan det vara, en minut eller två minuter, jag kommer inte ihåg, i mikron. Och sen ska man bara torka av. Så det ska vi testa nu. Ställer vi in den här. Så. Aj, satans varm. Okej, jag tror inte det ska vara så här. Och fy. Vad äckligt. Ja, vi testar det och gör det då. Då ska man bara ta en sån här och sen torka. Ja, men det lossnar väl ganska enkelt. Jag får väl säga tummar upp på den också då. Men gör inte så här. Jag körde nog 4 minuter för att jag glömde bort. Jag var tvungen att byta en blöja. Gott. Men 1 minut räcker nog. Ni som testade det här lifehacket kan ju också kommentera om det funkar för er. Ja, den här är supervarm så den ska vi ställa här. Nu kör vi lifehack nummer 3. Pannkaksmet i den här och då ska det tydligen vara enklare att dra ut pannkaksmet i stipparna. Ja. Ja. Ja, första pannkakan var så där. Väldigt mycket smör med. Ja, jag testar några pannkakor till, se om jag får in snitten. Mila, kom, ska du få pannkakor till lunch? Nom. Nam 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 nam. Gott va? Nam nam. Kanske mamma gjorde stora bitar. Mm. Var det goda ketchup-pannkakor? Alltså det blev lite enklare när jag inte behövde filma också och steka pannkakorna. För att man behövde spruta ut ganska rejält fort. Och sen, snurra på stekpannan så att den inte blir så tjock. De första pannkakorna blev lite tjocka. Så ja, mitt tips är att om ni ska använda det här helt enkelt, filma inte samtidigt. Nämna! Jag tänker nu så här, att vi använder inte alltihop för att jag har redan ätit lunch. Kan man spara den här då? Kanske i till morgonbitti? I kylen? Eller hur många dagar tror ni? Då är det ju jättesmidigt att man ska ställa in hela den där, hela den här liksom. Då kan man ju bara ställa in den där lilla flaskan. Till efterrätt ska Mila få ett parent hack nummer 4. En sån här.
det är en yoghurt och sen har jag stoppat i en pinne. Så blir det som en liten glass. En liten glass. Den är lite tung, så håll i den. Var den god? Får mamma smaka? Nej, får inte mamma smaka? Ja, smaka yoghurt. Det är ett bra tips på sommaren. Nu är det lite kallt ute. Ja, var det god glass? Efterrätt nästan. Nummer 5 och det sista lifehacket är en blöja. Jag har faktiskt använt det här flera gånger. Och det är om man spiller någonting. Typ när man kanske sitter på något café. Eller ja, jag vet inte. Då gör man så här. Man får hålla ner ett tag för att det tar ett tag för blöjan att suga upp. Så det är inte att man kan inte torka riktigt som en disktrasa, utan man... Så! Titta vad bra, det försvann det. Ni kanske inte såg. Ska vi... Oh, jag har ju färgat. Vänta, ni kan se här, vänta. Den här är färgad, så man ser lite bättre. Ska vi se? Oj, så. Ser ni fläcken? Simsalabim. Håller man inne ett tag. Känner hur den suger upp. Det är lite smidigt, utan den bara. Ska vi se om den här blir blå nu då? Den ska ju bli blå om man alltså kanske är för lite. Jag kan visa den lite mer. Alltså. Uppenbarligen kan man kissa rätt mycket innan den säger till. Nu jädrar, nu höller vi mycket här. Så att, oj, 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 vad den har kissat nu, bebisen. Nu ska vi se här. Nu vill jag se när den slår om. Det tar ju ett tag. Ja, då vet ni ju det. Att det slår om när det är dags att byta blöja. Och mitt tips. Mina barn är inte så känsliga faktiskt. Vid kiss. Vissa barn kanske blir röda och sådär. Men mina blir inte det. Så man kan faktiskt. Alltså blöjan klarar mer än vad man tror. Jag vet med Mila, då bytte jag blöja stup i kvarten. För att jag visste ju liksom inte hur mycket en blöja klarar. Men de klarar mer än vad man tror. I alla fall. På mina barn. Hur som helst, tack för att ni har tittat idag. Har ni några lifehack tips som ni kanske vill att jag ska testa? Eller om ni bara har några tips så kan ni kommentera här nere. Om ni hittar något på Pinterest eller någonting, så länka. Så kanske jag kan göra en till video. Om ni tyckte det var roligt, tryck på tummen upp. Och sen så hörs vi nästa vecka igen. Hejdå! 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 Ska vi säga hej då till Nemi med? Hej då, Nemi.